Hej och välkommen till en video. Nu var jag jättelänge sedan jag gjorde någon, jag vet jag, men jag är fortfarande förkyld. Så nu är Marie-Louise här. Det är mig. Hej. Och vi ska öppna paket på Matsmart och det är en jättestor kartong den här gången. Och det är båda två som har beställt härifrån så. Vi får se. Har vi fått med allting? Det var någon gång jag fick med allt med hade beställt. De lurade mig. Skojar du verkligen? Vadå? Att de fått med allt? Ja. Nej, det var någon gång jag fick med allt. Exakt allt. Vi får se. Oj, de har sagt att de var med. Papper som vanligt. Ja. Okej, jag tänkte om vi gör så att vi kan... Så kan man ju visa vad det är vi har fått. Ska jag visa? Ja, det kan jag göra. Jag kommer inte, vi har inte priserna här nu vad de kostade, men... Nej. Eller jo, vänta. Du köpte de två för typ 30 kronor eller vad det var. Det var något sånt. Typ av två stycken påsar. Det gillar inte jag, så det är inte mitt. Så kan vi ta det här också, ja. Också. Jag tror de kostade 20 kronor styck. Jag är inte helt säker, men jag tror det var. Jag tror det var 15. Nej, 15 var nog jag tyckte. Ja. Ja, 15 var det. Pringles. Paprika. Jättegoda. För den som tycker om paprika. Nej, jag tyckte inte de var goda. Men... nu är det bara våra. Ja. Det var stora de här var. Oj. Titt. Här har min sambo och käkat ett tag. Känn på den. Det är som här typ, som man kallar det. Typ godisar av något slag, jag vet inte riktigt. Jag tror det var småpåsar. Men nej, det var det inte. Det var nog bara två sådana på det här sen. Men sen var det ju också min sån där. Ja just det, den också. Ja, den är ju faktiskt en liten tunn. Ja, liten var. Den var en av dem. Vi ska börja gå ner i Vix som ska testa den här. Ja. Den kostade 70 tror jag det var. Ja, det var det. Hoppas, hoppas att det funkar! Ja, precis. Och så tumma upp med och kommentera om ni vill se video när vi gör till exempel alltså med viktnedgång och sånt. Ja. Man gör, så fixar vi det. Kommentera! Mm. Eller gilla också för den delen. Så. Ja, nu blir det mycket med. Mycket godis! Mycket godis, ja. Men då har man hemma så behöver man också köpa på konsum. Nej. Vi kan tänka att vi lägger upp alltså så visar vi sen vad som. Ja. Eller jag behöver inte ta upp. Alltså det här är jättemånga. Det här är 10 påsar av, vad heter de? Gelébåtar. Ja, gelébåtar. Så jag tar bara runt en och visar. Så att jag kan ta upp allihopa. Samma sak med jordnötterna. Oj, vad liten påsar där. Det var 3 för 30 tror jag det var. Sådana ekologiska. Mm. Så köpte 6 stycken. Och sen så, ja detta. Så undrar vi kan ju visa om det finns. Så kan jag komma ihåg priserna på dem. Den här vet jag, det var 10 kronor. Diskmedel. Det måste man ha. Det måste. Den här kommer jag inte ihåg om det var 10 kronor eller någonting. Men det är typ chokladpinna av något slag. Som är god upp till fler. Ah, ja. Det är inte man kan ha det till glass eller någonting sånt. Helt enkelt. Jag vet, det är inte nyttigt men skitsamma. Billigt. Mm. Sen köpte jag någon Lion White. Jag har inte testat. Jag gillar så här vit choklad så jag får väl se hur de smakar. Jag gillar inte vit choklad. Det är mina Peters. Och sen köpte jag... Så här kolasnören. 3 stycken kola. Så. Och sen, nu kommer jag inte se oss här. Och sen 3 lakrits. Så att, men ja, det var det vi handlade. Ja. Det var det hela. Och vill ni ha vad allting kostar så kan jag skriva det nedan sen om ni frågar efter det. Ja. Så att, men ja, det var den här videon helt enkelt. Och vill ni med att exempel, vi ska visa runt lite grann i deras rum för så ska vi städa lite först. Ja, det behövs. Och sen så visa Busan, för hon bor här nu. Mm. Och visa deras hundar och lite sådana grejer. Så att, ja. Skriv det med om ni vill se det så kommer det som video med. Ja. Men ni får det så bra nu så ses vi i nästa video. Hej då!